Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Batman The Video Game. Vi ska fortsätta den tredje skurkkampanjen och hoppa rakt upp mot Jokerns helikopter om man vill se det. Man får se vad man vill tycker jag. Vi ska ta oss till det andra uppdraget. Biplane Blast. Kan det vara ett flygaruppdrag? Det är inte helt omöjligt. Story, let's go. Det är inte helt omöjligt. Det är det! Nu ska vi flyga med Scarecrow. Den lilla rackaren. Det här är ju helt fantastiskt att man får köra med Scarecrows hans flygplan. Mycket bra! Så det är väl nu vi förstör allting för Butt. Nej men titta, det är inte bara Scarecrows plan. Det är till och med Jokers helikopter också. What? Nice! Det är mycket roligare att flyga det här. Alltså, Jokerns flygplan är ju... Alltså, även om jag tycker att Batmans plan är cool så... Scarecrows är ju coolare. Vad var det hände sen det där? Jag fick 1 av 5. Men du! Det här var ju mycket bättre. Jokerns helikopter och Scarecrows flygplan. Alltså, det här var delish. Delish, säger jag. Okej, du tar den. Och då ska vi... Bara ljudet var mycket, mycket coolare. Vad är det vi ska förstöra? Ah, det är den här. Vi ska förstöra den här. Skapoink! Nähä. Inte det. Vad är det vi ska skjuta på då? Eller ska vi hämta någonting annat? Kanske några mer grejer? Den där ska vi förstöra med bomberna. Kanske få någonting annat. Men vi måste först utforska lite grann. Jag är alltid nyfiken på att se vad man kan hitta när man utforskar. Skjut på den där. Get. Kan du ta den här förresten? Nej, det är bara Jokern. Så. Plut. Kom nu. Jokerns helikopter var ju mycket, mycket bättre att köra på, eller köra med än Robins. Fast det var ju Butts helikopter, men det var Robins som styrde den. Jokern är bättre på att köra helikopter. Mycket bättre på att köra helikopter. Jag tror vi ska spränga den där igen. Det verkar så. Då spränger den igen då. Mycket bra. Roligt att vara här. Kanske man ska vara Batman för att kunna förstöra den där Batman-grejen. Vad händer? Aha! Spännande. Kom den fram för att jag tog mig nästan igenom eller kom den fram bara för att jag förstörde någonting? Det är oklart. Vi skjuter på det vi kan skjuta på under tiden. Här kom ju en polishelikopter. Nu förstörde jag någonting igen utan att veta vad det var för någonting. Aha, Scarecrow kanske ska ta den där kroken. Kan det vara så att Scarecrow ska ta den? Kan du kroka? Nej, är det Joker? Det är Joker som krokar. Ah, det gick bra ändå. Så, minikit. Skabloink! Skabloink. Men den här... Ah, där! Det var sån här vattentorn. Alltså, de här poliserna, de har ingen chans. De har ingen aning om vad de har gett sig in på. Jag ska se. Där kan Scarecrow vara. Varför vill vi ha Scarecrow? Där! Ja. Nu får vi skott. Stinkbomber. Så, ladda upp mig nu. Gas. Ah, det är för de där. Floink! Skjut han hejvilt. Kan inte skjuta på sig själv? Nej, det kanske inte gör. Där inne har vi någonting. Varför kan jag inte förstöra den? Aha, ska det vara... Det ska det, definitivt. Man ska ha en liten bomb. Vi måste hämta den. Så. Alltså, tur att den här är otroligt snabb. Så, hämtar vi en bomb. Det ser ut som att det var... Var det Mr. J eller var det Riddler eller vad var det för någonting? Det får vi ta reda på. Ah, förstör inte det här nu. Förstör inte det här för mig. Så. Så. Ah, kom igen.
Yes. Det var Jokern ballonger. Till vad? Ett av tre. Två av tre. Yes. Nice. Sjukt nice. Arigato. Ska jag måste... Nej, jag behöver inte ta och göra något där tok igen. Här kan det nog vara så att man vill ta och förstöra lite grann. Det går ändå hyfsat bra. Det går helt okej hittills. Helt okej. Okay. Att man inte får någonting för de där gargoyles, det är lite synd faktiskt. Nu drar jag vidare. Jag tror inte jag kan förstöra den där. Vi ska ändå åka hit. Vad har vi här? Nej! Nice! Ska man ta och skjuta den där flera gånger kanske? Nej, då skulle jag behöva vända på den. Okej, och så fick jag ingenting för det. Det är jättekonstigt. Varför? Den här... Ja, det där är 5 av 10. Jesus! Jag tänkte inte på hur många... 6 av 10. Hur många det var jag skulle ta faktiskt. 2 av 5. Vad var det för någonting? Det är någonting på de här plattformarna. Jag skjuter för mycket. Jag hinner inte se vad det är jag skjuter på. Men det gör ingenting. Den där ska vi också förstöra. Jag vill ha en bomb. Den där ska vi definitivt förstöra. Nej, det ska jag inte göra. Jag måste ha butt. Vet du vad? Scarecrow, du får ta den där. Så, då har han blivit tokig. Den satt ur spel. Men undrar om det räcker hur länge som helst. Det kanske bara räcker en liten stund. Det kan vara så det räcker bara en liten stund. Vi ska ta den här. Och så ska jag dra den hit antar jag. Nej! Gick sönder själv. Fullständigt orimligt. Fanns det något mer eller som jag kunde spränga? Ja. Egentligen mest bara för att få pengar. Polishelikopterna känns mer som ogyra. Den där ska jag spränga. Den ska vi spränga. Definitivt. Då får jag ett minikit. Det vill jag ha. Så, yank. Yankadiddly-doo. Kör bara raka vägen hit. Och så... Aj. Och... Då slutar den att funka. Då får vi minikitet. Nice. Alltså, jag har fortfarande bara 3 minikit. Är det den här vi ska förstöra? 3-5. Yes. Plattformarna. Så att de inte kan spana. Det är bra i och för sig. Jag tror att Scarecrow får köra en till sån här. Jag åkte rakt in i skotten. Det var lite korkat i och för sig. Jag tar med mig en sån här. Det kan... Med stor sannolikhet kan det vara... Fick inte behålla den. Ah, ja. 7 av 10. Supervillain! Let's go! Flytta på den där. Så. Jokern. Trevligt. Wow. Där har vi bomber. Trevligt. Där har vi raketer. Trevligt. Här har vi annat skräp. Mindre trevligt. 8 av 10. 4 av 5. Alltså det här går bra. Det här går bra. Jo men jag tackar ja. 1 av 3. Men hur funkar... Funkar det där? Kom den fram nu? Så att jag måste alltså åka tillbaka hit. Till den där då. Där! Kolla! Kolla här. Och kolla där. Gå och göm det. Gå och lägg dig nu. Det här du kan gömma också. All right, då har vi tagit det mesta. Vi ska ha... En bemb. Och den här bänden, den ska vi ta och skicka inte dit. Det skulle vi visst det. Definitivt. Men du, Scarecrow, ta grejer här. Ah, jag ska ta skjuta och stänga den dit. Nähe. Jag ska bara förstöra den här lite grann. Sen ska jag hämta en till bänd. Men jag måste ha... Måste neutralisera de här tornen. Åh. Ursäkta? Vad händer där? Vad är detta? En hemlig liten bana, eller? Ett hemligt område? Det är inte omöjligt. Dit kan jag inte åka.
Nej men titta, en minikit. Fem styckna. Jag undrar vad rekordet för minikits är för mig på en bana. Det är inte fem. Jag tror jag har fått fler än fem någon gång. Jag tror det faktiskt. Nu skjuter jag den här. Så, ska ta spränga det där. Det är väldigt tydligt. Den där kan inte jag göra någonting med. Jag måste ha Batmans skepp. Men. Som man säger, man kan inte få allt här i världen om man inte spelar freeplay. Skapoink! Jag tänkte bara, vad är det som händer? Ska jag bara förstöra mig själv och sen så händer ingenting annat? Okej, jag tror att det är dags att åka igenom. Det här kommer vara slutet för banan. Sjukt tråkigt. Jag hade verkligen hoppas. Det var till slutet! Oh my god, jag trodde det var slutet. Snacka om lycklig. Lycklig, okej. Den där ska vi ta och förstöra. Där, 9-10. Gick jag sönder? Det är lugnt. Jag har fler i. Åh. Där är vi bomberna. Den ska vi ha. Det är bomber. Och där ska vi ha Butt också. Så Butt, han ska vara med på allt. Det här är ju skurkarnas berättelse. Kan det vara en sån här? Nähä. Häng med nu då. För tusan. For the house. Jag tror inte att det är den här vi ska... Nej. Det är nog inte den vi ska fixa. Det är Scarecrow. Nähä. Det var det inte. Ah, okej. Okay, det är vissa stationer som vi ska fixa. Vi förstör de här. Kan man skjuta på tåget? Ska det vara en grej? Det kan det vara. Vi ska förstöra den där. Vart tar vi Jokern? Kom igen, Jokern. Vi får vänta med den där. Vi måste hämta Bember-granaten. Kan man åka den här vägen? Det kan man inte göra. Då struntar vi det. Ja, lugn och fin. Lugn och fin. Så. Så. Okej, okay, då har vi fixat den. Men varför vill jag ta... Aha, den som ska skjuta... den ska snedskjuta, så den skjuter på sin kompis. Det var ju bra. Då vet vi det. Ingenting mer där. Joken, vi ska hämta en till granat. Eller bomb, är det? Let's go. Så, tack så mycket. Aj! Sluta skjuta med. Det är oförskämt. Så. Oj. Där. Då tar vi Scarecrow. Där. Floink! Okej. Okay. Då har han tappat två liv. Hur tänker han nu då? Ska han landa någonstans? Eller vad är tanken? Då åker han runt bara. Ja! Det fixar jag åken. Klockan kommer att sönder. Whoops! No way. Okej. Okay. Mano i mano. Helikopter mot helikopter. Mano i mano. Nu missar jag ett av de här vattentornen, tror jag. Utforskade där till höger. Jag tror inte det. En fantastisk middag. Nej, men han ska fria. Göm hon sig. Ja. Hon ser flygplanet. Han trodde det var hans fel. Han kunde sagt något. Ja. Kom och ta ringen. Vad gör Scarecrow där? Nej! Jag tänkte att det var Scarecrow som hängde, men det var det inte. Ja, vilket frieri. Level complete. Och, oh! Scarecrow's biplane. Joker's helicopter. Let's go. Let's go. Och vad var mer? Vi fick... Supervillain fick vi. Mycket, mycket trevligt. Studsen närmare 2 miljoner. Och
Vad blir medikitet? Ska det vara... Det är ett flygplan, tror jag. Det kanske är Butts flygplan. Arkham Asylum ska vi ta oss tillbaka till för att vi ska fortsätta i nästa del. Vi kör den tredje banan, men vi måste kolla vad den banan heter. Och så kanske vi kan få en liten aning om vem vi ska spela med. Jag vet inte om man kommer få spela med Mad Hatter. Vad har vi här? The Joker's Masterpiece. Det känns som att Jokern ska vara med då. Jag hoppas nästan att det är Jokern. Jokerns Masterpiece kommer bli awesome. Den ser jag väldigt, väldigt, väldigt mycket fram emot. Vi ställer oss här med vårt crew. Ska vi stå här och kolla Riddler. Det ser så sjukt roligt. Han håller på att hoppa på det viset. Oh my god. Nu vill kolla Jokern. Han trippar på sina tår. Harlow, hur ser hon ut? Hon smyger. Nej, hon smyger. Så som man kan tänka sig att en karaktär smyger. Hur ser Bane ut när han smyger? Kan han smyga? Ja, lite sådär, lite lunkande. Killer Croc. Ja, han är... Han ser lite sådär, lite cool och avspänd ut. Two-Face då. Alla ser kul ut. Fantastiskt. Men vi ska inte hålla på med det. Vi ska ta avsluta här. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar. Och framförallt, se till att du prenumererar på kanalen. Se till att du prenumererar på kanalen om du inte redan gör det, så du inte missar nästa del. För det vill man inte göra. Eller hur? Eller jag tycker inte man ska missa det. Och du tycker väl som jag, eller hur? Jag tror det. Tumme upp på det. Vi ses i alla fall en helt ny video till nästa gång. Jag som pappan. Hej då!